Fyra. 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 Hosta. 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 Känd. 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 Motsatt. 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 Kommer. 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 Rulla. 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 Feber. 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 Följ. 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 Kram. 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 Aldrig. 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 Fyra. Fyra. Hosta. Hosta. Känd. Känd. Motsatt. Motsatt. Kommer. Kommer. Rulla. Rulla. Feber. Feber. Följ. Följ. Kram. Kram. Aldrig. Aldrig. Ingenting. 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 Pengar. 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 Låna. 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 Varg. Varg. Varg.
Varg. Kasta. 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 Rädd. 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 Farlig. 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 Räkna. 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 Något. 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 Ordbok. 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 Ingenting. Ingenting. Pengar. Pengar. Låna. Låna. Varg. Varg. Kasta. Kasta. Rädd. Rädd. Farlig. Farlig. Räkna. Räkna. Något. Något. Ordbok. Ordbok. Utan. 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 Sur. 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 Önskan. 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 Högskola. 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 Gåva. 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 Vänta. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Säga. Säga.
Säga. Säga. Marknadsföra. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Utan. Utan. Sur. Sur. Önskan. Önskan. Högskola. Högskola. Gåva. Gåva. Vänta. Vänta. Delta i. Delta i. Säga. Säga. Marknadsföra. Marknadsföra. Ansluta sig. Ansluta sig. För. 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 Ensam. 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 Verka. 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 Skatt. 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 Inuti. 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 Dra. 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 Svänga. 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 Historia. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Blod. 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 För. För. Ensam. Ensam. Verka.
Verka. Skatt. Skatt. Inuti. Inuti. Dra. Dra. Svänga. Svänga. Historia. Historia. Stiga på. Stiga på. Blod. Blod. Försäljning. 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 Maskin. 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 Höra. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Bubbla. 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 Slips. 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 Dåtid. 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 Fortsätta. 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 Tur. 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 Betyda. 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 Försäljning. Försäljning. Maskin. Maskin. Höra. Höra. Glömma bort. Glömma bort. Bubbla. Bubbla. Slips. Slips. Dåtid. Dåtid. Fortsätta. Fortsätta. Tur. Tur. Betyda. Betyda.
Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Favorit. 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 Steg. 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 Olika. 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 Värdefulla. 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 Se. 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 Kvalitet. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Mirakel. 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 Sådan. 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 Därför att. Därför att. Favorit. Favorit. Steg. Steg. Olika. Olika. Värdefulla. Värdefulla. Se. Se. Kvalitet. Kvalitet. Bortsett från. Bortsett från. Mirakel. Mirakel. Sådan. Sådan. Vandring. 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 Lyssna. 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 Stad. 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 Duktig. Duktig. Duktig.
Duktig. Upprörd. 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 Generad. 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 Paraply. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Badrum. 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 Mot. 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 Vandring. Vandring. Lyssna. Lyssna. Stad. Stad. Duktig. Duktig. Upprörd. Upprörd. Generad. Generad. Paraply. Paraply. I alla fall. I alla fall. Badrum. Badrum. Mot. Mot. Förklara. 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 Snart. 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 Ovan. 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 Välja. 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 Burk. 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 Näsduk. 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 Basketboll. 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 Bredvid. Bredvid.
Bredvid. Bredvid. Bära. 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 Fel. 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 Förklara. Förklara. Snart. Snart. Ovan. Ovan. Välja. Välja. Burk. Burk. Näsduk. Näsduk. Basketboll. Basketboll. Bredvid. Bredvid. Bära. Bära. Fel. Fel. Tal. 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 Olycka. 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 Tabell. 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 Ängel. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Användbar. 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 Bättre. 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 Tandkräm. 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 Svår. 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 Lyckönskan. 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 Tal. Tal. Olycka. Olycka. Tabell.
tabell, ängel, ängel, tecknad serie, tecknad serie, användbar, användbar, bättre, bättre, tandkräm, tandkräm, svår, svår, lyckönskan, lyckönskan, skrika, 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 elev, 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 bakom, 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 liv, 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 bli, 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 mål, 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 unge, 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 ytterligare, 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 repa, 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 uppskatta, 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 skrika, skrika, elev, elev, bakom, bakom, liv, liv, bli, bli, mål, mål, unge, unge, ytterligare, ytterligare, repa, repa, uppskatta, uppskatta,
Ofta. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hoppa. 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 Klot. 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 Mest. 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 Åttonde. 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 Klaga. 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 Cirkus. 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 Vägra. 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 Vissa. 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 Ofta. Ofta. Hålla med. Hålla med. Hoppa. Hoppa. Klot. Klot. Mest. Mest. Åttonde. Åttonde. Klaga. Klaga. Cirkus. Cirkus. Vägra. Vägra. Vissa. Vissa. Skjuta. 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 Smärta. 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 Blockera. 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 Kinesisk. Kinesisk. Kinesisk.
Kinesisk. Snabbt. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Redan. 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 Hårkan. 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 Öva. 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 Klass. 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 Skjuta. Skjuta. Smärta. Smärta. Blockera. Blockera. Kinesisk. Kinesisk. Snabbt. Snabbt. Gifta sig. Gifta sig. Redan. Redan. Hårkan. Hårkan. Öva. Öva. Klass. Klass. Jobb. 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 Uttrycka. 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 Högt. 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 Traditionell. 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 Perubert. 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 Läsa. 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 Äventyr. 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 Spara. Spara.
Spara. Spara. Sten. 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 Spridning. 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 Jobb. Jobb. Uttrycka. Uttrycka. Högt. Högt. Traditionell. Traditionell. Propert. Propert. Läsa. Läsa. Äventyr. Äventyr. Spara. Spara. Sten. Sten. Spridning. Spridning. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Kapten. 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 Perfekt. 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 Tidigt. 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 Flitig. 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 Sjukhus. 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 Golv. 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 Kust. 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 Århundrade. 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 Språk. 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 Känna till. Känna till. Kapten. Kapten. Perfekt.
Perfekt. Tidigt. Tidigt. Flitig. Flitig. Sjukhus. Sjukhus. Golv. Golv. Kust. Kust. Århundrade. Århundrade. Språk. Språk. Magont. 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 Ganska. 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 Salt. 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 Så. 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 Vård. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Andra. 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 Granne. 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 Dålig. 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 Dubbel. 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 Magont. Magont. Ganska. Ganska. Salt. Salt. Så. Så. Vård. Vård. Vem som helst. Vem som helst. Andra. Andra. Granne. Granne. Dålig. Dålig. Dubbel. Dubbel.
Verklig. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. En gång. En gång. En gång. En gång. Mellan. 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 Gym. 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 Detta. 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 Kök. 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 Dubbelt. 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 Vana. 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 Stå. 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 Verklig. Verklig. Skulle kunna. Skulle kunna. En gång. En gång. Mellan. Mellan. Gym. Gym. Detta. Detta. Kök. Kök. Dubbelt. Dubbelt. Vana. Vana. Stå. Stå. Slät. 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 Massa. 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 Utsökt. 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 Korkad. Korkad. Korkad.
Korkad. Mörk. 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 En. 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 Passera. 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 Vaken. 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 Rusa. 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 Förtroende. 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 Slät. Slät. Massa. Massa. Utsökt. Utsökt. Korkad. Korkad. Mörk. Mörk. En. En. Passera. Passera. Vaken. Vaken. Rusa. Rusa. Förtroende. Förtroende. Par. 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 Tung. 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 Resa. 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 Semester. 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 Tjäna. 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 Storlek. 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 Sopa. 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 Ljuv. Ljuv.
Ljuv. Ljuv. Kort. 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 Segla. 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 Par. Par. Tung. Tung. Resa. Resa. Semester. Semester. Tjäna. Tjäna. Storlek. Storlek. Sopa. Sopa. Ljuv. Ljuv. Kort. Kort. Segla. Segla. Behöver. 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 Hylla. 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 Pris. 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 Teater. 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 Skapa. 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 Skynda. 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 Tryck. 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 Fält. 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 Hammare. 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 Postkontor. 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 Behöver. Behöver. Hylla. Hylla. Pris.
Pris. Teater. Teater. Skapa. Skapa. Skynda. Skynda. Tryck. Tryck. Fält. Fält. Hammare. Hammare. Postkontor. Postkontor. Samla. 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 Sova. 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 Cirkel. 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 Bad. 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 Fack. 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 Grov. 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 Huvudstaden. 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 Antingen. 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 Solig. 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 Privat. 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 Samla. Samla. Sova. Sova. Cirkel. Cirkel. Bad. Bad. Fack. Fack. Grov. Grov. Huvudstaden. Huvudstaden. Antingen. Antingen. Solig. Solig. Privat. Privat.
Någonstans. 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 Schema. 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 Universitet. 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 Fortfarande. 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 Läsa. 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 Glans. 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 Ämne. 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 Ingenjör. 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 Tillhöra. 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 Låta. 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 Någonstans. Någonstans. Schema. Schema. Universitet. Universitet. Fortfarande. Fortfarande. Läsa. Läsa. Glans. Glans. Ämne. Ämne. Ingenjör. Ingenjör. Tillhöra. Tillhöra. Låta. Låta. Spindel. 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 Klart. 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 Ingång. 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 Annan. Annan. Annan.
Annan. Några. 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 Förmån. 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 Sjätte. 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 Undra. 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 Djungel. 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 Medicin. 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 Spindel. Spindel. Klart. Klart. Ingång. Ingång. Annan. Annan. Några. Några. Förmån. Förmån. Sjätte. Sjätte. Undra. Undra. Djungel. Djungel. Medicin. Medicin. Jord. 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 Någonsin. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Lära. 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 Omfattande. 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 Spendera. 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 Om. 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 Problem. Problem.
Problem. Problem. Ljus. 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 Oförskämd. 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 Jord. Jord. Någonsin. Någonsin. Dela med sig. Dela med sig. Lära. Lära. Omfattande. Omfattande. Spendera. Spendera. Om. Om. Problem. Problem. Ljus. Ljus. Oförskämd. Oförskämd. Tillförsel. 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 Fröken. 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 Examen. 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 Konstig. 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 Helikopter. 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 Genom. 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 Lugna. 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 Linje. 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 Skillnad. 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 Ögonblick. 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 Tillförsel. Tillförsel. Fröken. Fröken. Examen.
Examen. Konstig. Konstig. Helikopter. Helikopter. Genom. Genom. Lugna. Lugna. Linje. Linje. Skillnad. Skillnad. Ögonblick. Ögonblick. Fixera. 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 Skall. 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 Tå. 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 Spricka. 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 Vår. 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 Stånd. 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 Förlåta. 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 Flytta. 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 Komisk. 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 Utanför. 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 Fixera. Fixera. Skall. Skall. Tå. Tå. Spricka. Spricka. Vår. Vår. Stånd. Stånd. Förlåta. Förlåta. Flytta. Flytta. Komisk. Komisk. Utanför. Utanför.
Fjärdedel. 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 Ärliga. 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 Funde. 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 Trubbig. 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 Tur. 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 Viktig. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Måste. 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 Insekt. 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 Låt. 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 Fjärdedel. Fjärdedel. Ärliga. Ärliga. Funde. Funde. Trubbig. Trubbig. Tur. Tur. Viktig. Viktig. Lägga märke till. Lägga märke till. Måste. Måste. Insekt. Insekt. Låt. Låt. Sitta. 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 Dator. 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 Återställa. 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 Tjuv. Tjuv. Tjuv.
Tjuv. Tyst. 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 Himmel. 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 Önskar. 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 Ambulans. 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 Krypa. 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 Tråkig. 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 Sitta. Sitta. Dator. Dator. Återställa. Återställa. Tjuv. Tjuv. Tyst. Tyst. Himmel. Himmel. Önskar. Önskar. Ambulans. Ambulans. Krypa. Krypa. Tråkig. Tråkig. Som. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Huvudvärk. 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 Skörda. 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 Berättelse. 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 Försiktig. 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 Populär. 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 Sätt. Sätt.
växa, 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 växa. Dinosaurie, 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 dinosaurie. Som, som. Spela in, spela in. Huvudvärk, huvudvärk. Skörda, skörda. Berättelse, berättelse. Försiktig, försiktig. Populär, populär. Sätt, sätt. Växa, växa. Dinosaurie, dinosaurie. Först, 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 först. Halv, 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 halv. Hantera, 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 hantera. Dessa, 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 dessa. Bra, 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 bra. Blyg, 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 blyg. Metall, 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 metall. Säck, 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 säck. Mycket liten, mycket liten, mycket liten, mycket liten. Lägga, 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 lägga. Först, först. Halv, halv. Hantera, hantera. Dessa,
Dessa. Bra. Bra. Blyg. Blyg. Metall. Metall. Säck. Säck. Mycket liten. Mycket liten. Lägga. Lägga. Både. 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 Hungrig. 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 Rymden. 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 Förvänta. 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 Få. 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 Datum. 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 Baseball. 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 Införa. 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 Tillsammans. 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 Dölj. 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 Både. Både. Hungrig. Hungrig. Rymden. Rymden. Förvänta. Förvänta. Få. Få. Datum. Datum. Baseball. Baseball. Införa. Införa. Tillsammans. Tillsammans. Dölj. Dölj. Ge. Ge.
Ge. Innehålla. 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 Förlåtelse. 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 Vilja. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Bita. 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 Förvirra. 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 Mening. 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 Begränsa. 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 Ont. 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 Ge. Ge. Innehålla. Innehålla. Förlåtelse. Förlåtelse. Vilja. Vilja. Snälla du. Snälla du. Bita. Bita. Förvirra. Förvirra. Mening. Mening. Begränsa. Begränsa. Ont. Ont. Vägg. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Hitta. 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 Mod. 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 Nämna.
Nämna. Nämna. Nämna. Höja. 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 Matvaror. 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 Fruktansvärd. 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 Under. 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 Annorlunda. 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 Vägg. Vägg. Skaffa sig. Skaffa sig. Hitta. Hitta. Mod. Mod. Nämna. Nämna. Höja. Höja. Matvaror. Matvaror. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Under. Under. Annorlunda. Annorlunda. Marsch. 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 Mitten. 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 Även. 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 Bekväm. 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 Gräs. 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 Krona. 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 Reparera. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra.
Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Trevlig. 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 Marsch. Marsch. Mitten. Mitten. Även. Även. Bekväm. Bekväm. Gräs. Gräs. Krona. Krona. Reparera. Reparera. Omintetgöra. Omintetgöra. Har på sig. Har på sig. Trevlig. Trevlig. Orsak. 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 Företag. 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 Vad. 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 Form. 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 Runt. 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 Skylt. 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 Sylt. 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 Tillåta. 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 Yr. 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 Strejk. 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 Orsak. Orsak. Företag. Företag. Vad. Vad. Form.
Form. Runt. Runt. Skylt. Skylt. Sylt. Sylt. Tillåta. Tillåta. Yr. Yr. Strejk. Strejk. Högljudd. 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 Excitera. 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 Tror. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Grotta. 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 Bygga. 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 Kattunge. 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 Varje. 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 Ingen. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Högljudd. Högljudd. Excitera. Excitera. Tror. Tror. Ha sönder. Ha sönder. Grotta. Grotta. Bygga. Bygga. Kattunge. Kattunge. Varje. Varje. Ingen. Ingen. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Tallrik. Elfte. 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 Olja. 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 Garn. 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 Fylla. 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 Kontanter. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Publik. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Fasten. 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 Tallrik. Tallrik. Elfte. Elfte. Olja. Olja. Garn. Garn. Fylla. Fylla. Kontanter. Kontanter. Dela upp. Dela upp. Publik. Publik. Ha kvar. Ha kvar. Fasten. Fasten. Palats. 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 Kära. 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 Jordnöt. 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 Också. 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 Skala.
Skala. Skala. Skala. Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Mäta. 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 Fred. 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 Strand. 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 Maj. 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 Palats. Palats. Kära. Kära. Jordnöt. Jordnöt. Också. Också. Skala. Skala. Handla om. Handla om. Mäta. Mäta. Fred. Fred. Strand. Strand. Maj. Maj. Galen. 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 Hata. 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 Intressant. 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 Kopia. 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 Potatis. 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 Utbyta. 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 Vetenskap. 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 Makt. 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 Makt.
Smak. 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 Galen. Galen. Hata. Hata. Intressant. Intressant. Kopia. Kopia. Potatis. Potatis. Utbyta. Utbyta. Vetenskap. Vetenskap. Makt. Makt. Smak. Smak. Rörelse. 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 Dagligen. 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 Billig. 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 Dam. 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 Vänlig. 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 Film. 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 Rädsla. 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 Rik. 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 Rörelse. Rörelse. Dagligen. Dagligen. Billig.
Billig. Damm. Damm. Vänlig. Vänlig. Film. Film. Rädsla. Rädsla. Rik. Rik. Trött. Trött. Fly. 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 Egen. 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 Tro. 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 Sjö. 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 Här. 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 Plocka. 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 Arg. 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 Blåsa. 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 Nysa. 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 Arbete. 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 Fly. Fly. Egen. Egen. Tro. Tro. Sjö. Sjö. Här. Här. Plocka. Plocka. Arg. Arg. Blåsa. Blåsa. Nysa. Nysa. Arbete. Arbete. Offentlig. Offentlig.
Offentlig. Offentlig. Eftersom. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Dikt. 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 V. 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 Nervös. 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 Garderob. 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 Klättra. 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 Korrekt. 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 Ignorera. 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 Offentlig. Offentlig. Eftersom. Eftersom. Reste sig. Reste sig. Dikt. Dikt. V. V. Nervös. Nervös. Garderob. Garderob. Klättra. Klättra. Korrekt. Korrekt. Ignorera. Ignorera. Övergångsställe. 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 Tidning. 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 Lim. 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 Varför? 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 Spika.
Spika. Spika. Spika. By. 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 Dött. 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 Lopp. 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 Fjärde. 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 Bland. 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 Övergångsställe. Övergångsställe. Tidning. Tidning. Lim. Lim. Varför? Varför? Spika. Spika. By. By. Dött. Dött. Lopp. Lopp. Fjärde. Fjärde. Bland. Bland. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Bild. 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 Flera. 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 Förstå. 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 Choklad. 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 Slott. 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 Föredra. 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 Packa. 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 Packa.
Sinne. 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 Allmän. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Bild. Bild. Flera. Flera. Förstå. Förstå. Choklad. Choklad. Slott. Slott. Föredra. Föredra. Packa. Packa. Sinne. Sinne. Allmän. Allmän. Tillräckligt. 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 Utländsk. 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 Hav. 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 Argumentera. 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 Endast. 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 Riva. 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 Föra. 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 Tunga. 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 Respekt. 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 Bit. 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 Tillräckligt. Tillräckligt. Utländsk. Utländsk. Hav. Hav. Argumentera.
Argumentera. Endast. Endast. Riva. Riva. Föra. Föra. Tunga. Tunga. Respekt. Respekt. Bit. Bit.